Good morning, welcome to another video on my YouTube channel with 500,000 subscribers. What are we doing today, Sammy? God morgon och välkomna till en ny vlogg på min kanal. Hoppas att allt är bra med er idag. Sådär. Nej. Sådär. Så är det istället. Det är tisdag. Den, vad kan det vara för datum? 9 november. Jag ska få lite vettiga saker gjort. Jag ska åka in till stan, äta lunch med kompis och sen köpa födelsedagspresent till min sambo som fyller år på i övermorgon. Det är så jäkla svårt med presenter. Och det blir alltid att jag spårar för att jag inte vet vad jag ska köpa. Då köper jag flera grejer. Förra året så alltså jag la halva lönen på födelsedagspresent för att jag inte visste vad jag ska köpa. Jag fyller 28 år så att i år ska jag hejda mig lite. Jag ska köpa en grej och jag vet vad det är. Jag ska köpa en kavaj. En lite oversized boxig kavaj. Det är väldigt snyggt på män och har det med t-shirt, jeans och så två snygga skor. Och han snor ju just nu min kavaj som är från herravdelningen. Men den är typ fortfarande lite liten för honom. Så att han behöver ju ha en kavaj. Så jag tänker att det ska bli en present från mig. Det blir bra. Det blir bra, Sami. Och sen får man ju köpa något från dig till pappa också. Vad kan det vara för något då? En pocketpussy? Nej! Absolut inte. Absolut inte. Vad gör det, din mise? Hej, hej. En uppdatering kring det här. Känner mig så fin. Något. Men tack för alla era tips som jag har fått gällande min hud. Jag la ut för ett par dagar sedan att det här är inte så kul. Och det är sjukt många av er som engagerar er i min hud. Vilket är så snällt och roligt av er. Men jag har faktiskt varit hos en hudläkare i fredags. Var jag hos en hudläkare på Kalanderska här i Göteborg. Så jag ska börja med antibiotika. För att det kommer antagligen inte försvinna annars. Jag har jättebra produkter. Jag går kontinuerligt till en hudterapeut. Men det kommer liksom inte försvinna om man inte tar i med typ antibiotika. Ja, vad bra. Så jag ska börja med det nu. Och förhoppningsvis så blir jag kvitt det här. Det är ju värst på den här sidan. Här är det inte lika farligt. Här kan man liksom leva med det. Men här är det som sagt värst. Och det finns ingen specifik. Det här är hormonellt. Oj! Det här är 100% hormonellt. Och det fick jag också bekräftat i fredags när jag var sådär huddoktor. Så det känns skönt. Men jag har typ börjat vänja mig vid att leva med det. Jag orkar inte sminka över det så fort jag ska göra någonting lullare. För att det är så här: okej, okay, det är så här jag ser ut just nu. Det är okej. Okay. Alla har sina hudproblem då och då. Tänker jag. Det är mänskligt att se ut så här också. Det är därför jag visar upp det. Även fast det är lite jobbigt att visa upp det. Speciellt på sociala medier. För att jag känner mig så jävla ful. Men ja, det är ju inte fult. Det är ju bara just embrace it. Och låta tiden få göra sitt. Och tydligen är det ganska vanligt att man efter man får barn. Att det blir så här. För att man har så mycket hormoner i sig. Så maybe that's an issue. Är det hur? Jag har inget sig. Kan jag få en puss då? Nej, inte nu. Han har ju lärt sig pussas. Han kan klappa händerna. Han kan ge high five. Han kan vinka. Vad är det mer han kan? Ja, men det är typ det han kan. Men gud, ska vi prata lite om en grej då som ska hända här inne i söka? Jag är så nervös. Jag är verkligen så nervös. Jag ska starta en egen matkanal. Och det här känns så läskigt och så himla... Åh, det är så läskigt, Sam. Det känns som att jag liksom ska blotta mig inför hela, liksom, alla mina följare. Och det här är något som jag har velat göra så länge. Och jag har liksom drömt om typ det här sedan jag var ett barn. Alltså, mitt mål i livet när jag var barn var att bli mattina. Och för er som inte vet det så kanske nya, så har jag jobbat med mat innan jag började jobba med sociala medier på heltid. Så jobbade jag som kock i flera år, jag jobbade 6 år så det var ganska länge, en stor del av mitt liv. Jag älskar mat, har lagat mat sedan jag var alltså, så liten så jag kan inte ens komma ihåg det. Alltså det var liksom, när jag gick i grundskolan, alltså vi pratade typ så här 3:an, 4:an, då var det jag som lagade mat till hela min familj för att jag älskade att laga mat så mycket. Så det har liksom följt mig hela livet och jag har så mycket härliga recept som jag inte har delat med mig av.
förlåt för det här. Jag kan inte göra någonting åt det. Inte just det här, utan det här ljudet. Så det känns så läskigt. Jag är jätte rädd för vad ni ska tycka och tänka. Och det känns lite så här läskigt att dela med sig av en sån stor del av en själv som man har hållit privat. Förstår ni? Alltså laga mat framför kamera. Så läskigt, men så kul. Så det ska jag sätta igång med det nästa vecka. Han som klipper mina videos på YouTube, han är också fotograf, filmograf. Heter det filmograf? Så jag har liksom tagit in det tunga artilleriet gällande just redigering, filmning. Ja, så jag är så nervös. Så det är det enda jag tänker på nu, att det ska bli bra. Så har ni några önskemål, så vet ni vart ni ska lägga dem. Det var vad jag skulle berätta. Let's continue with day after day after day. Nej men, var har du fått den ifrån? Nej, inte så. Vad gör du? Alltså, oh my fucking god. Jag fick precis hem ett paket ifrån Nina Tricot. Så att den här delen av vloggen är i ett betalt samarbete med Nina Tricot. Det här är lite såhär pre-black week haul. Det blir inte bara kläder, det blir också inredning. Och håll i hatten, för att jag har en rabatt. Jag är den första svenska influencern som ger en rabatt på Gina under Black Week nu i år. Det är Sanna30 som ger er 30% på allt. Alltså vi pratar rubb och stubb. Alltså kan ni förstå? Och jag ska visa allt från lite vardags. Vi börjar med lite vardags. Eller ska vi börja med lite inredning kanske? Vi börjar med lite inredning, sen kör vi lite vardags. Sen går vi över på festkläderna. För att nu är det ju liksom festtidernas säsong. Det är julfester, det är jul, det är Thanksgiving, det är Halloween till det jag har precis varit. Det är nyår, det är liksom allting up and coming. Så bear with me och häng med. Sanna 30 är som sagt 30% rabatt. Det här blir kul. Och alltså så här, jag älskar ju inredning, det vet ni om. Vi håller just nu på att inreda vårt hus. Och den här vasen, kära vänner, den här vasen är från Gina Home. Skämtar man inte bort. Den är så fin, jag älskar den. Det var det första jag skulle visa inredningsmässigt. Sen så har vi lite mer grejer, jag har gjort ett litet stilleben här. De har ju såna här underbara table books som är väldigt fint att dekorera med. Jag har faktiskt beställt en tavla i samma blå nyans som ska vara här sen när det är färdigt. Och sen så har de också såna här härliga spel som jag har ställt här. Det här är ett tic-tac-toe-spel. Jag kallar älskar att spela spel, så det här är perfekt. Massa sånt och mer finns på Gina Home. De har liksom bedset, jag ska visa här. Jag har inte packat upp det än, men det ska jag ha till jul. I den här underbara mörkbruna nyansen som jag ska ha liksom till jul. Med kanske något rött överkast, jag vet inte, vi får se. Men som sagt, missa inte deras inredning. Och min kod gäller ju även där. Först ut har vi den här tröjan som ni säkert redan är besatta med, vilket jag är, den är så fin. Jag älskar faktiskt kvaliteten på Ginas stickade plagg. De håller faktiskt väldigt bra tvätt efter tvätt, vilket jag uppskattar. För att ofta om det är liksom lite mer budgetvariant så brukar inte kvaliteten vara så bra. Men när det kommer till Ginas plagg så pratar vi bra kvalitet rakt igenom. Så den här är magisk. Jag har den i en storlek medium för att få den lite såhär boxy. Och sen till detta har jag jeansernas jeans. De är lite såhär mellanhöga i midjan. Jag har en storlek 38 för att få dem väldigt oversized. Färgen är perfekt. Så snygga, precis vad jag behövde i min garderob. Vi kör samma jeans med en annan topp. Det är ingen som har missat att väst även i år håller måttet. Och den här är liksom... Ja, det var länge sedan jag såg en sån här snygg väst. Den här är så snygg. Jag älskar att den har liksom den här liksom markerade axlarna. Färgen, stickningen är lite grov. Så schysst till, återigen till jeans. Eller till kostymbyxor, till en kjol. Liksom snyggt till allt. Och ett bra element i garderoben inför vintern när det blir lite kallt. Och man inte vill ha så här bylsigt under en kappa. Då drar man på sig den här och håller sig ändå varm. Så det här är ett väldigt funktionellt plagg men också extremt snyggt. Och man får väldigt så här snygg silhuett tycker jag i den här typen av väst. Vi pratar uteplagg, vi pratar den härligaste jackan jag känt på länge. Något jag kan tycka gällande teddyjackor är att de ofta inte är tillräckligt varma. Att de ser väldigt varma ut men så är det ganska liksom tunt och bara liksom fluffigt men ingen värme. Här har vi,
Här har vi jackans jacka. Det är som en tjock dunjacka, men det är den är liksom fodrad och teddy. It's fucking amazing. Sanna 30 ger 30% rabatt på allt på Gina TK fram till den 21 november. Men vad säger ni? Shall we get this party started? Nej men alltså, hallå. Den här underbara kostymen är det snyggaste jag sett. Alltså, den är kritsexrandig och det är något som aldrig går ur tiden. Det är något som alltid kommer vara snyggt. Både på män och damer. Men den här, hallå, hallå, hallå. Den är så snygg. Det är en hög bralla, jag ska visa den helkropps alldeles strax. En kavaj som är lite boxy. Jag tog byxorna i storlek small, kavajen i storlek medium för att jag vill få den lite extra så rymlig. Man kan knyta åt ärmarna så man får lite så här form även fast det är liksom lite oversized. Ni förstår vad jag menar, kanske svårt att förklara men ni ser i alla fall att det är snyggt. Byxan är lång med en slit. Jag känner att det här är en outfit man kan ha på sig på så här julfesten med jobbet. Alltså perfekt. Man kommer vara snyggast där, snälla. Vi har kommit till hålens sista plagg. Och innan jag visar upp det så vill jag bara påminna om Sanna 30 ger 30% på allt på Gina TK. Missa inte det. Den här klänningen är ju så snygg så att ni kommer tappa hakan för jag har gjort det. Så här underbart vacker är den här klänningen. Och jag vill bli bättre på att börja bära mer såna här klänningar som är kanske lite så här lite cutouts. Lite mer liksom kroppsnära. Alltså så vacker klänning. Den här klänningen har ni verkligen lyckats med Gina TK. Den här är så otroligt vacker. Och någon som jag tror att många kommer känna sig väldigt, väldigt fin och feminin i. I love it. Som sagt, Sanna 30 ger 30% rabatt på allt på Gina TK fram till den 21 november. Missa inte det här. Det här är som sagt ett lite pre-Black Week-erbjudande som jag får dela med mig av till er. Och vill att ni ska hitta något fint till er själva eller till någon ni tycker om. Så jag kommer länka allt i beskrivningen så att ni vet vart ni hittar det. Med de orden avslutar vi den här hålen. Tack för att ni har kollat på videon och hoppas att vi ses snart igen.